Gatan, Eva-Lena Johansson, Norby, ser vi längs fotografen. Och 709, Liselott Jonsson ifrån Borlänge står på startlinjen. Eva-Lena Johansson mot mål. Får tid 36,17. Lotta Sjöberg faller och då får vi en brytning på henne. Då har vi 712 Ylva Novén från ÖFS. Det är 25 sekunder, 25 sekunder blir det nu för honom och då är han långt ner i banan. Det är alltså Anders Andersson som är på väg ner mot mål och jag undrar om inte han kommer få en jättebra tid här. 32 är 823 Peter Näslund. Peter Näslund, han tävlar för Nordby Alpina skidklubb. Har varit ute 10 sekunder där. Det är alltså Peter Näslund som vi har i banan. Han dyker upp framför krönet där på 17 sekunder. Och nu är han på väg ner mot 25 sekunders märket. Det är 25 sekunder där för honom. Och då händer det som inte ska hända. Han bryter. På 825 Lars Nyström. Han har varit ute i 10 sekunder. Lars Nyström, han tävlar för Nordby Alpina. Här har vi alltså Lars Nyström i mitten på branten, 25 sekunder där. Då ska vi se hur bra han kan få för tider. 30 sekunder har det gått nu och Lars Nyström kommer mot mål och han går i mål här på tiden 34-67. 34-67. Och nu närmar han sig slutpotarna och då händer det som man inte vill ska hända. Och han åker i mål och får en tid i varje fall och det blir 37-65. 3-7-65 för Magnus Edgren lägger honom på 28:e plats. Ja, nästa åkare det är 848. Fredrik Näslund, Nordby Alpina skidklubb. Han har varit ute i 30 sekunder och han trampar. Han har alltså råkat ut för någonting eller jo, det är han som trampar. Det är alltså Fredrik Näslund, Nordby Alpina som kommer här i branten nu. Han har varit ute i 45 sekunder. Och åker nu i mål för att få delta i åktåg. Fredrik Näslund, Nordby Alpina skidklubb bryter där. Ja, 37,60. 37,60 för Charlotte Gustafsson. Totalt till 74,17. 7,4,1,7 och hon lägger sig på en tredje plats. Det betyder att Karin Thurin har gjort ett mycket bra år. Då ska vi se vad Eva-Lena Johansson kan göra. Hon låg på 10:e plats efter första åket. Tävlar för Nordby Alpina. Hon har varit ute i 25 sekunder och där klättrar hon. Hon är också medveten om att det är få åkare kvar. Så nu kämpar hon för att ta sig in bland de 16 första och få gå vidare till finalen. Det är alltså Eva-Lena Johansson som vi nu har i banan. Tävlar för EFS. Och här kommer hon nu mot mål och får tiden 42-19. Ja, vi har släppt iväg 825 Lars Nyström. Han har varit ute i 8 sekunder. Det är det där. Det är alltså Lars Nyström som låg på 18:e plats efter första åket. Och nu kämpas det för att ta sig in bland de 16 första. Och det är 20 sekunder nu för Lars Nyström. Och då ska vi se hur långt ner han kan ta sig i resultatlista, hur långt upp säger man. Lars Nyström är nu på väg ner mot mål och då ska vi se vad han får i tid. 33,72. 33,72 för Lars Nyström ger totaltiden 68,39. 68,39 och 17:e plats. Där är det, Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Mattias, och så är det Malin Olsson, du är på Matt
först över hoppet, det är